Spelarna kommer in och till hemmalinjen tar det börja nummer 1 Malnon Gesatori, nummer 2 Andreas Lava Olsen, nummer 4 Atle Gregersen, nummer 8 Heien Hansen, nummer 9 Filip Djordjevic, nummer 12 Sölvi Vatnamar, 11 Hans Paul Samuelsen, 12 Barur Hansen, nummer 13 Erling Jakobsen, nummer 15 Jakob Vatnamar Olsen och nummer 21 Gerst Hansen. Och det var så att här börjar av matchen och Viking i dag, Daniel Paul Lervig, Jon Krossla Paulsen, Magnus Janskor, Gunnar Vatnamar och Elias Rasmussen. Så det ligger till B36 och här en bröjting emot till Lie och vi börjar mot HP höstkvalitet. Och det att Högni Esterøy kommer in för Jakob Aborg. P6 ligger nummer 1 Tord Thomsen, nummer 3 Jonas Tornes, nummer 2 Andreas Eriksen, 8 Hördur Askam, 20 Högni Esterøy, 6 Högne Massen, 23 Jekvan Kjell Nolsø, nummer 13 Jester Dam, 18 Benjamin Heinesen, nummer 11 Luka Sislevic, nummer 20 Roaldur Jakobsen. Og banken tja B36 en unge banker må vi si, Trygve Askam, Eka Malverje, men så gjør det Peder Petersen, Bjarne Petersen, Johan Eiler Simonsen og Erlendur Magnusson. Det var noen unioner som ikke har for. Nej, men det var ju eisne ganska undanfärd är att man hever ivast i styrken av bunchen och på 6 men det var hilnas väl det man sägas för man start 2 år det och lite väl i svinchen i löpet man sägas och stäj så väl när vi har ganska ivast att lösa sig på 6 år så det så där Paulus och något annat och så finns det här några mans veck alltså man har längt jag skatter men vi har bara tagit ner för time och mannen som nu kommer in allie och tar är vi i 18 och ta väl upp på så tar har väl undan och det positiva är när vi motsullen så var inte det att om vi tog saken det sista 2 år att när cirka 6 omför ta över Wichinger vi faktiskt vi tar det dottner av ska man säga av hästen och ångar ordentligt kommer på annat men nu är det vi och tar har vi öliga ska man säga fokuserar upp på att början skulle vi läge och det är väl och nu är det en öliga gårstöv jag ser det väl det just underverser går den här och Larvik så att det är spännande öliga spännande. Men en sån dyster som Viking Legal inte råd att tappa kan man säga. Nej, helst inte. Nej. Det kan bli syndrom och ta men jag ser för Viking är ju fantastiskt och Berlin kunde leva av Janlachen och vanligt spela där som om att det är läge. Är vanligt att och ganska särskilt Viking att typ 6 är utöver trubbeldyster lite väl för lite 8 platser samma vi har ja så att 16 var mer nökt vi annars en Viking men vanande för Viking efter då som vi får en dyst här där var nekvar malmöliga resten ja. Ja, det är B6 vi har valt den där spelarna där så det var inkast till Viking. Jag tar Bar Hansen. Andreas Lavolsen för hött under men det var inkast till B36. Benjamin Heinesen som har spelat vänsterbackar allt året. Roaldur till Benjamin. Är det Lukas Sislevic i centra platsen. Och till Högni Esterøy. Gott inlägg från honom och här är det så Atle och i fjärde borste först Atle och Roaldur Jakobsen och så Högni Massen. Jonas Tornes. Han är alldeles chan och kicksar att det är Sölve Vatnamar i kommer i mitten. Okej, där har vi han höll väl på han Heien Hansen. Vi kan missa han så Sislevic. Jag var själv också skjuter och skottar över blockera och hotna spark till B36 och vi det är ju börjar men gå börja från utlino. Får in börja från B6 och det lyckas med Lea när Michel kan man säga man kunde omynda sig upp 6 år Mara Warner och Kaska också om man binder om i första syfte men öliga gång upp på fot och det ser öliga gott ut av 6 och så jag vet inte om vilka lägga en erste Eva Sam där tappade sista hemma dist och tvätt så Kaska sin bänk. Gott hotna spark. Resten där ska det bort och Gerst Hansen så kan Viking sätta en kontra igång till här har vi 5 mans vi är sen här allt någon Djordjevic så stackar han en löta tack för att du är att komma och plats och i varje stöv inte helt än men skulle det vara nu
Hein Hansen till Paula Samuelsen att till Hein. Sölve. Och vi har spalt. Ja. Så att Lukas Lukas Melchi. Men en detalj är värd typ 6 i hotnarspark Janne. Ta välja Wojcinka att ha trutja mans framme. Och för jag kunde att vara Lukas så fänga bollen och så färas det kontra men det är ganska lite sin design. Det kunde inte lite sin shoulder så att de har för men det är en öle positiv detalj ett moment inte men inte då jag säger som detalj i fotboll för här och jag ser mot kvar och tar är ju ut ska man se utklassar i stitch och hade rent fysiskt men det är kan inte ganska för 60 det här kostar det ju men i hesa för någon är Wojcik lukar vi jag får en gå kontra sätta den igång men är det inte signer och vi kör ta det fram efter väl. Men vart att man tårer att satsa och vill satsa. Det normalt är alltid man håller shit i att och välja. Det har gått positivt. Erling Jakobsen åter till Gesa Tori. Gesa vill ta en längre bollen och han för ut här. Annars inte näck för vinter det men är center. Ragnar Massen åter till från Benjaminsen. Nej till från Benjamin Heinsen. Han är nog några kilometer bort här från. Det var alltså Benjamin Heinsen. Jonas Tornes. Så på 6 Meira av bollen här från början och kanske Wojcinka Meira du är på omställningarna Jonas. Ja. Men det som är väl ganska eisen värre ju alltså i mån till spelstil så har Wojcinka hur så ser jag och aftan lagt eller flott li i Italia vallen och så fyra do på kontra för Lucas med här ska man säga skaba Roma renna och akkurat det nu Andreas Lavo och väldigt syndra ostabil men nu är han så vi och tar en öle god typ av brukar det så jag högre här. Så Hans Paule var bollen inne brottstegen och Andreas Eriksen för sparska borster. Helter Hassen så är inne där det har inkast till Wojcink. Erling Jakobsen. Åter till Gesa Tori. Och Lisebergen Atle Gregersen. Så Atle prövar en längre boll ner mot Andreas. Björn Bar Hansen. Och det vill hotna spars till Wojcink, vad spalt. Men man kunde också säga att högra så jag Wojcink vi barror högra backe och lava framan för att tar kunde sätta ett av strust och Just och Benjamin som ska man säga skulle täcka av och sexes av vänster så här borde Wojcink haft en avvisan 4 månader mot till Rönter och Fer och Kraft. Och där vill Hans Paule Samuelsen vi ska täcka hotna sparsen. Det är nu och jag gott hotna spars för honom men helt inte väl låta bort det Sislovic där vill nytt hotna spark till Wojcink. Men vi syns upp 6 tar av alla mans att vi snackar om Wojcink ja när tror jag mans fram. Ja. Hans Paul Samuelsen vi nytt hotna spark hesa för lite bättre och kan ända ta vid och kan vinna från mål och det där 1-0 till Wojcink och i halvtid där Filip Georgievic och för hade ju andan läsa bollen med 60 över igen i snow. Outgert han ska rodda borstor och så hade det Filip som för hade ju. Ja men alltså Filip som vi känner allra bäst som en ska man säga vänstra kant i större mån men det manglar och bättre och man kan leva så att säga att det så blev Georgievic ju flottar främsta platsen och han har skorat ska man säga mer än Honda mål här det är så det är en succé men hade som bara här kommer så alltså en 4 här och ser ut till att håller meter bollen skarp fer ut och färdas inte skarpt ut och så ja så vill det så Bjarka Jonas Bjarka så strikene och så är Filip här och Korniat relativt tömt mål men så väl att landa ut till att Torres skulle vara mera värden akkurat det så stövn här. Ja. Men för distan är det väl utmärkat det då. Så finns det. Och vi såg nästan eller nu var vi hamnade så att det där Malmö skora för oss stolja. Ja, nu spännande här. Ja, Sislovic till Jakobsen alltså hävna plats skjuter och Gesa Tori Bjarkar.
Ja, men det är ofta det att man lägger upp till det så ska det se ut, men så kött att mål kommer så bröt det öl ofta distan och to ma ha ett annat förhåll till att du ganska snacka om bara framan undan då för in av völlen och det är när upp under så att som alltså regeln är väl att han får en måltulja till det är gott. Annars jag vill säga att alltså ute på 60 här har inte plats att spatta och ta komma fram till skott så vi kunde kanske vänta om Maira på rest. Ja, men jag tycker vi att det ligger i spel att land Charles Virginia att här har inte motor att ligga att eller vart och så att det vinna bollen att det ska inte kött för sig och som nämnt ju Anne sälja kanske du höger så ja. Lavan då vet inte hur så för han är för alltså rätt formmässigt han är väl nog snägg ut över några bunchen och kom in men heven att det vant i stadigt att han hävrar sin av power och fer ut har han och en för fer möjligt till bort men heven att det vant att det var 6 så var några bollen och sälja nu att han har Virgin Grave Laxiot alltså det var väl så 6 bollen och Jem kommer väl gå över och in ut där så vinner boll på 6 file och så färdar fram i fotlar. Ja, det är Virgin som vinner bollen här. Sislovic vinner så åter och så åter Virgin går. Artur Askan till Roald Jakobsen. Andreas Eriksen. Och Agni Estrøy rönner att spela vidare vid Hellnon. Till Gestam. Virgin kommer till den. Och så Andreas Lav Olsen och en go Elving nya men jag hade han i ringstater och till nästan Filip Georgievich. Hardpoint. Ja. Oha. Hej Andreas jag bara bröt den en sekund kvickare så helt det. Alltså 8 minuter farner eller det var 8 minuter farner tar Vikingur skora i till några 5 minuter så jag till kanske jag touch minuter farner now. This non matchte Filip Georgievich. Här är Jakman Kjellnolsen. Och det var inkast till P36. Ragnar Massen åter till Benjamin Hensen att lagna. Roald Jakobsen. Här är Ragnar Massen. Och gott plats här till Roald Jakobsen går Elving från Ragnar Massen. Estrøy. Sislovic. 60 var nu redan att finna plats men här är tryckt fyra vid Josef Lavon spelaren. Och jag kan allt fallt ju att dra eknar i halvvilötene. Och missar så ästen bollen. Det är ju öll att det gör. Öll att det är faktiskt blir en trustrat. Och väl spalt att det alla Gregersen till Gesatori. Men om vi backar cirka 1 minut att det tog så huxit av Virgin är 8 och tar Roald för sig allra från högra massen. Så gott plats är man inte finner mellan kedjorna tar man ner ska man säga ordla väl skipar hade för gott plats där man häver allt fullt att tar man tatt i mellan kedjorna bäge ska man säga åter fram och till syna resten så att det stämmer kanske inte helt ordentligt och upptäckning av Virgin Chat man får så gott plats och sen det farligt vi Roald han har ju även skott och han kan även spela tar jag för möjligheterna så att han måste ha ett väl öle väl tjejet. Så Sean Sislovic ta tar man för GV det vet man bara. Ja, link till Jakob Vatnamar Olsen så spelar vänstra backen nu Hannes Jakobsen är skatter i Nägraviker. Atlen till Baransen. Alltså den Georgievich till Lava procenta Georgievich just där men hörde Askam i färran Benjamin Heinsen. Hansen till Atla Gregersen. Han tycks lärka väl defensiva midvattnen till Virgin Hansen. Ja, och han är han själv så ästen lägger som inne sin central som här igen men Gert han mest very gentle av time som är här. Man snackar ofta om en 8:a och en 6:a och 6:an är han som kanske Gert är han som liksom som täcker och väljer framför värna och som Lee spelar kanske i 2 mot defensiv men Gersto och Sölve mest här och kanske eller inte kanske Sölve han som kanske arbetar som man kallar från 16 meter till 16 meter som arbetar till toina och tar lot eller större lot än 6 här nu och i alldeles pass.
Nu är det Atle Gregersen. Och tar vi inkast till Wojcink. Shot teacher till Selva Vattnamar. Och åter inkast till Wojcink nere vid Hotnaflatja. Eller blev det ett hotna, kan jag säga? Nej, inkast. Inkast, ja. Till Lucas man hotna nästan. Ja. Hotna mot närmast. Det är grås score för skulle säga, okej. Ja, tar välja ofta att han länkar varianten. Hur kan det här jämna? Väl in och resten ska la göra och så vandrar mycket. Och så hade det Benjamin Heinsen som för sparka handbollen borster, men här var pressa han på 60 mål och det kan kanske hålla fram. Så vattnar Martin Andreas Lava Olsen för färdas som bollen. Det håller han ger. Ja, det gör han. Så det just done. Och det har vi hälsat inkast av reisande till Wojcink. Men så jag tar Gershom inkast att det är inte lättare att räka rätt, alltså att du kastar bollen eller sparkar. Det visar sig att du är lättare att räka männar då. Jag sa för stort, men kicksar inte, men Gersh för han åter. Och får inte lägga från Gersh Hansen och så är åter vant jag för här, men han ska lära för vi syna av honom. Så det hade här inne i rocken räkar det väldigt lägger nice ganska för sånt. Ja, så spännande finns här en skia. Men det som är här till hvis du tar watching ut i Alos passion så det mesta är ju ut i höger sida till att och där kan andra lutsen så finns lite Hans Paul ligger till vänster sida och det är ganska jättigt att vara en agent spelare i Alos passion så watching ja. Men än är så det mesta fyrken sker och det är ganska isen där vi och det är ganska till att rent fysiskt och så är det väl bara Hansen och Lava Ludus inte shota och Ludus starkare än kanske Benjamin och Gestra. Så det kan vara att det är en öliga ska man säga bevisst handling. Eller bara vi kvart är det så bara så att ta vara bara så att man spelar finner det själv och det heter Rickard så gör det. Ja, hinner vi ner för eller åt ner där hinner med in i Jonas och Högnäster och i top 60 hinner så in så. Det kan vara till att. Ja, så mer handlar vi, va? Det kan gott vara det. Men öl ofta är de som Lee och vänner så du lägger en atlan för distan men du ska isen ha ta möjligheterna spelarna som ser av vallon isen få av så arbet så att här välja lösningar det är ju tar som är stön att ta och tar må attacka tar lösningar som är ju och välja där som regel där bästa ja men så kommer man otroligt lätt man passar på man ska binda spelare där vi bära så alla som Lucas vänner sig det inte blir så att det är att halva som ska tälvas från sjölinjen att du måste ge spelaren och ta frasse som nog ena för annars fungerar där eller faktiskt max på skjuta. Ja, på 60 vi har Bastnon, Högni Eströj, ut i högra, åter till Jonas Tornes, in till Navassen. Stövan 1-0 till Wojcink, Malesheit Filip Djordjevic, då i 8 minuter var farner. Efter ett hoppnaspark från Hans Paula Samuelsen. Roald Jakobsen till Högnamassen. Så prøver der kom Jötten i högsta, men här är Wojcink 4, Hans Paula. Och där är inkast till Wojcink. Därför är sparkaren att det ska bli en snäppling ut. Därför är Erling Jakobsen att ta sig då. Länkebaster ner mot Andreas Lavaolsen för han går till Bar Hansen, vi gör till Andreas kommer man backlinja och Bergs i basten vi hört Askam och helt detta blir masspart till B632. Sage Hamilton Varner står han 1-0 till Wojcink. Sexte vinner sig ett inkast där. Jag spelar någon kort och kan se domarna.
Men att äta vi sista vi tar och alltså han häver bollen för fötterna och vänder mot mål och tar en öjliga trubbel har ju inte varit spelare tror jag. Tänkte på punkter som öjliga lagt och öjliga kvik fimer gott fotarbete och öjliga rinkra över jag fisk. Men här är ganska spelare ganska usunek på att få frispark därför ganska att reellt pröva reellt ett mål. Ja. Jag ska inte så näkva säga till Luka Sislevic en näkva spelaren som sex ganska mer färre upp runt om Roald Jakobsen som är bara ner. Men alltså efter börjar ju helt okej. Det första lötna första minuterna tar var han ölen ska inte av bollarna men Sean Phillips which ska lägga ner tar vid att han ska inte ha folk upp plats och så ansätter ganska särskilt väl efter honom. Vi måste ganska ärar som inte är här att här och allops kvaliteterna som Sislevic har. Så Jonas Tornes om man till backlinjen och kvar fan den lägger där redan men fär inte någon ekor kraft och ska helst komma näka långt efter än hatta. 60 för så ett inkast. Högna massen. Och att det så vi wishing där är att vi öllon touch utspelare om väl att räkna det håll. Ja, och då så jag nu emot Anja nu är det tatt i mittkedjorna, va? Att det är inte plats att spela in i mitten, alltså mitten backkedja och ganska väl. Så på därför jag kan se det James så Benjamin Heinsen. Gott inlägg jag sa för. Men Wickham kom mittlen Filip Georgievich vi fotlar för men han är ensam att för Bills i Atlanten. Finner Hagen Hansen Barber. Jag spelade Filip Georgievich så vattnar Frans Paule, det är inte så lätt till han, men han har ju tagit upplägget till Malö så när Nögelunda i för det blir vi en hotnarspark från honom som så ända vi att på 60 varje ska lägga ut från och här är Filip Georgievich som så ska lägga i Malö som är det enaste mål här till i Disney. Och ganska rätt är inte enaste mål med det är väl allt. Det är inte väl den där stora mål med det 48 mål allt. Nej, knäga som man. Inte något så här så ska det nej. Absolut inte. Och stövna helt inte vi ordentliga späntar så framför mål ja. Det är väl synter värre spel ja. Och Viking kan man öla väl skilja kan nu där finns en Lashle som är öla tilltrångt för det här. Så att här blir ganska synter mera väl känt av det samma. Ja, 21 minuter farner av det ner mellan Viking och B36 här där Arthur Askam. Till Roald Jakobsen som är väl snurningspunkt i uppspelen och chapter 6 här till och här missar bollen och själva vattnar mer kan han inte mycket gott att 2-0 till skulden av George med Tower Thomson Bjarkar han färger inte större mål like en häsar en risi och öjlig för dessa Roald är sin nonchalanter här och helt han över checka stön med här han längt över ifrån och här mamma så säger här ska så väl skora och så man Rosa Tower vi helt ganska överst i samma vi mål men här går så ser tegrande att det ser ut som en öla stor bjärting men han kommer ut och ger vinkeln ta min ja. Och så frispark till 60 när Vanda Miklar stöv och det kan nästan bli ironiskt om så Roald Jakobsen passerar ner nu och smäcker han i mål. Ja, men hade ha ett särskilt alltså lucknans stövra i nekondisten alltså att han var så jävligt upplagt. Och gå att och ska skora. I självfälsligt. Men det är rakt det som är rakt nu i hans satsar på att tar som ut och glajvar och för ut akkurat som en handbollsman som man ofta gör. Men det är det inte så att man kan säga att det psykologiska spel i akkurat i hästar stövni här vinner tar mot själva. Jag vet inte att det är en ris. Det är akkurat snack om inte möjliga men att det är det är så stor som det nog annars kunde komma. Stora möjlighet. Men så är det om det var lagt den där spisen en annan för. Lädan så Roald Jakobsen och Luka Sislevic stanta chabaltnon. Där vill helst Roald ta vid. Han skjuter väl och för och stunchen ett lat förstund till kväda vi. Och Lux Halja när vi är Roald Jakobsen Jaunert lätta ett vi är någon fralugen frispark som man kommer vi här. Ja men super han har fullständig kontroll av bollen och outtagely jag guess här men det är centimeter ner och marginalen som man allt snackar om men att det är super frispark men tvärsett med Sky men alltså så att det kunna jämnas därför det står 2-0 så hej det kunna stå 1-0 men det är fotboll till 2-2 om man är goal så rullar och allt det här men det är charmant ut. Men är fantastiskt frispark. Ja,
gott. Så prövar Benjamin Heinsen längst skottet. På 60 heven äka av undanvinter, men inte så nekvan att hatta vi vant mycket. Nej, slett inte. Aldrig öjliga och gå lust till fotboll. Av en norr efter ta, ja, det är säkert med en tvärfärger. Alltså ta i bilder med alla lyckat över att det är väl någonting. Och detta var ju skott i göte, men på kom helt av var pura stilla. Ja, det gott över. Ja, fantastiskt. Så hittar flöcken och nu att det är akkurat det anta och det kommer då häck allt bant ner rätt. Och så har ju nu att i Ronavik här kommer ett mål. Magnus Olsen har lagt NSU 8-1-0 mot AP och det här målet kan ta i 20 minuter spalt. Ja, viktigt för Ronavskinka. Ja. Det har vi den där, ja. Det har spalt 8 lister, tapp 4 och det så har man inte gjort det komma. Nej, här är en av oss nytur. Ja, men nästan Magnus Lems han är nästan inte för vi. Jag vet inte vad jag har spelat. Jag vet bara att jag ska spela förspel vänner. Vi kommer att längt inkast från Wiginge. 60 för hötti och gäst för natter och kan så lite han in i brottstagen men här eller han ska ta Thomsen lofta och göra nästan. Men bra också live och så näck kom ju jag högsjö och vi har inte haft ur vinsten. Alltså jag vet inte alls pass. Nej, helt inte. Och det är ganska isen tror jag att varje parten tror du nämnde själv ju varje parten köp 60 och högsjö är ganska starkare, ja. Ja, där var det helt två högra backar här och kan man se vi högna och Jonas Stor. Och kanske en öl allroundan ska man säga vänstra backen mot Lehan och så som är väckande fiber. Ja. Så prövar där ute i vänster affär och hans Paul för bollen tar kan bli vanda mycket. Men James Weston backen vi Jakob Wattnamar och gott inlägg från nästan och så hade jag för på. Flott inlägg från Jakob Wattnamar Olsen och så Bardur Hansen vi för hade och han inte har högsta man. Nej, men alltså det är väl alltså Atlantas där om inte 100 i Montla bara ganska sker en stark räddare men alltså det är fantastiskt inlägg väl boja och hans pallar ute så kommer backen och lägger ett perfekt inlägg in till ska man säga kollegan i Hinnersyn som är kommit in där och här sin chans att så mycket större att pojkar tjej ska landa in alltså allt. På 16 meter Valtnedal inkast till Wojciech som är 8-1-0 här. Vi har spalt i 25 minuter. Nej, också i chans där bara ska inte hoppa några särda. Han har kontroll och han ser bollen färdas långt så för väl tajmaren in där och så fär han bara släpper han förlängt in under bollen. Oftast blir man säga räka mitt centrum av bollen så han inte för upp efter så väl så ju så nu så skruva ner så. Så på 60 vi kommer i trubbelagar och en annan för där Scholl med som Scholl som Sergio Fyrdo. Go Alvin Care till Justam. Och jag hade inte just visst hur så fröjda var här i 1 sekund. Alltid han skulle bara fortsätta mot målen och nej faktiskt plats till det. Men så him igen Djordjevic och han är längst där. Att the timing det är för Andreas är akkurat att split sekund för sig att spela bollen fram efter och Djordjevic blir akkurat längst där. Men kanske skulle Djordjevic show det kanske då helt lite sin rätt Arna för att han är så mycket shot att han är sagt att skulle runda jämnt vi det är åt att ha white squish. Andreas så han öliga shot. Och så Roald runnar finna Sistovic men här är ett Witchinga på en 4 Andreas Slava Olsen heller på bollen. Och så kommer på 60 varnar i mitten och go tackling från Andreas Slava Olsen han slår just ölet. Så det vattnar och så en längre boll ut i vänster så ja. Go bollen. Jakob Wattnamar, Jaxar Jonas Tornes och ända där vi där är resten ett inkast Luigi. Får in timing här att John Renningen John och han kommer oss där. Nu är akkurat vi en tur att det är fantastiskt läge och nu tror jag snart på att han för att en tur timer Renningen och tror väl och Elms ligger faktiskt. Om inte perfekt. Oj kan oj. Och väl spalt. Oj. Ja, Tor Thomsen Björkar men spåringen efter här om Luigi ska få Mara Borsur och det var spalt. Alltså har att träna dem rättliga gå gott och gärna lite sin dispusk men han ligger väl till högra benet och det är bara att placera den i motsatta synen så räcker det att sätta men han kommer att sitta sig fast. Alltså själva så här så finns det lite och han jag bara här headar han står och här släcker igen isen står och på sexan tar hålla sig till skottet så Roald så var otroligt gott och kanske inte akkurat bara en chanser och så om det shot spel men vi ska skapa några chanser i öppna spel i isen ja. Gussus trutchar alltså rättliga stora så att har skapat nog till att ha öppna för en mål tror jag man säga. Minst alla. Ja. Hörde Raskam till Just Dam. Roald Jakobsen efter.
Hever Benjamin Visar ut i vinstra, men vill så att stäcka av i någon. Och lika vi att han är med att finna Jack van Schell Nolso här inne. Fredrik Alvring från Roald Jakobsen. Gesatori. Från en länga ball ner mot Filip Djordjevic, men Andreas Eriksen som för hade jag. Jag bara snatter här. Och Högne Massen. Och bara skulle tackla att det var inkast till B6 då. Jonas Tornes till Roald Jakobsen. Missar bollen. Hein Hansen från Naunon. Så spelar Samuelsen. Och Hein Hansen från Kottel där frispark till Witching. Och som att hon bara säger att taktiken till Witching är riktigt har lite atalier men till Tarsmir 8 och till Lugal S Tarsmir har haft flest mållägare har på 6 det kanske har varit en neck mer än Witching men det får några på skjut att det här man. Ja, 100%. Alltså vi har 14 mål så tror jag att sakta skulle vi få in och alla helst ska du ha kanske ut mot 30% affär in av slutmål målmän. Så är det ja. Alltså det är en konte som så faktiskt är nästan nivställd. Ja ja. Alltså så bär hit efter målmannlagna och det är rätt att säga. Tar som över bäst att skaffa här. Och så har vi finns jag vet att mål kommer av skala i det med skala och TP och det skala som lagt 8-1 i mål från Jonard Fredriksberg det kom ta i 25 minuter var där. Och det är ju han det störst för en skala om där finns tre steg där. Och det är viktigt, ja, viktigt. Det här var en seger och han kom nämligen mot B6 och skala att kappa inte börja igen. Det var en arbetsseger. Men det är ganska vanligt Sean Disney Sliver men jag väntar ganska att det TP att han har vunnit mot den så och melde ut att vi vill ha fjärde platsen det där vi siktar efter alltså ganska tajt. Fingerfärd att syns det där Sean det lat men hiven attra så skala kon därför tror ju det ja men alltså så ser det gott ut i tystrynd och som ser i botten och det Som bollen är en spelare Lukas Sislevic för in i brottsteinen för så sen tror de. Vi kan se det så här inte längst där. Jester Dam och gott väldigt spel från Atla Gregersen. Oops. Inkast till 60 Benjamin till Sislevic till Jakob Schillen alltså. Och vi har spalt. Och på 16 vill jag ha brottspark men det är alltid är rätt och rymligt att det är inte få. Jag hade väl frispark till Wojciech Stein 4. Ja, Atli som gjort ner över han förlyckas som in i rännebanan och så må jag kan hålla han väck för att komma till bollen. Ja, men så hade några vi rutiner där. Och är nu i bant framan undan tar Atli kommer ut mot det här och så glädjer han för att få han att göra liksom en tunnel på benen och så ut igen ger han så klamsar benen samman och så vinner bollen. Ja, det är öland vi rutiner där man Dora läsa ska man köra stövnare av och vad kan alla helst sända eller vad vill man ha hinna och göra och så gör det så vinner man bort. Nu Atle Gregersen till Gesatori. Men länker bollen igen ner. Avgjort inkast till B6 va. Sislevic till Andreas Eriksen. Till Jonas Tornes. Jag kommer skillnad så vi kommer näka åter. Är nog en alldeles som gör det bäst in i 16 meter nu. Missar på 60 bollen och Wojciech kan färra him in och en kontra har inte vinner så näkva lägare nya men nu kommer han Josef Blaue nya efter bollen. Hans Paul Samuelsen färra ner. Hever Gert Hansen sir. Och vad han provar och han får näka upp om Malle. Ja, men så finns det till Jordan man räknar med att det är öjla längt ut och man ser att plan vägen så att det öjla riktigt att skåra så lite utifrån men han räknar för det så går så ser det vara. Ja, och därför har vi 12 minuter efter av förra halvlek 1-0 till Wojciech Malcolm. Ta vi 8 minuter var final det var Filip Djordjevic och skorade där för Wojciech.
Annars som vi vet så är Malcolm i Ronavik här en Soja 8-1-0 emot AP och Skala i Skala 8-1-0 emot TP. Och det här mest var sagt att i alla fall vi har inte finns några vet om Malcolm i Klaxvik eller i Fuglafjord så här är det 0-0. Men det går så ganska alltså inte raskande Klaxvik. Det här är KI väl stor favoriter mot Toftamon. Ja, det är jag akkurat finns telteboss SMS-en om att det blir 8 tror jag Laxi 8. Nej, det är så Christian Anton Andreasen. Ja. Och jag får veta att det är första chansen till 8-20 men ett otroligt flott mål ständer det. Och här ständer så att Kajer haft så helt stora chanser. Och så får jag veta att Skala i 8-2-0 nu och Jonard Felixberg en annan för. Ja. Gert Hansen tar vi ett längt inkast. Vikingarna har sett kvart 5 mans in och i B36 Brotstein och det kommer väl in. Tor Thomsen ut igen och så har de skoutur i här. Bollen är inte vecka än. Och så skjuter han! Och här lyckas vi att det blir 2-0 till Viking men så Bjarkar. Men alltså Tor Thomsen. Ja, nämligen man måste säga att Tor har haft det gott som ser hatter Isen att de helt går Bjarkar när kanske kan man säga att han tar man för ett bollen så ska man avgräda bättre men det kändes så att han har fantastiska Bjarkar och nu är vi alltså uppe i 4 gåon Vikingar runt om för 8 mål. Och på 60 är kvart vi snackar med Aina och det är frispark för Roald jag själv tryckat. Ja. Annars har jag att KI Johan Special han är i gång form han är just Jana för KI till 1-1. Ja. Så det är det som normaliserat tror jag. Ja. Nej det är ju fantastiskt start man får Klaxskar och får där ett steg hem till har vi sagt det var helt otroligt. Det KI är väl ett annat stäv pankramada vakna kan man säga alltså i mån till att vi skulle spela vi här uppe i Europa på plats allt det där. Så vill det en dyster heimemotor kanske en liksom många dyster vunnit det vill det vara ganska sin runda allt har sett till här. Så Philip Georgievich till Bar Hansen. Hein Hansen har några plats här. Och åter till Bar. Och tar in Castle Viking. En kastil Hans Paula Samuelsen fixbalt första fjärde Jim Scott där. Vi bättre och Andreas Eriksen. Och så skallar han bollen bort högna massan. Atte Gregersen. Och på 60 var Benjamin till Hörd Askam. Och Roald Jakobsen. Prövar finna högna Estroy men han för ut och det blir inkast till Viking. Ja, det är också vägna mer vanta mig till ta i Vikingur i kring Brottstein tror jag på 60 än ta det omvänt. Ja, men det här säger som man säger att det kallte tölne alltså vi snackar 4 faktiskt rättliga målmål och en gång det kunde allt vi för in att hemma men jag vill inte ta vidare till rulla skölda men ja, och det som är kanske jag vet inte man ska undra som det är 6-8 och man kan kunde räkna vid att det kommer ett större trust från B36 att det ganska hästet i större mån 16 minuter charge. Jag vet inte men det vill släcka ett annat. Han har valt en ut i avvärldarna men vi syns att 3 inch någon här det öjla ut. Erling Jakobsen sparkar borster. Andreas Eriksen med Philip Georgievich färran av någon så vattnar man täckta nästa och sitter fjärra. Man så stäcka här i Uison kvitter fyra men färran efter. Och väl spalt Andreas Lavolsen vi att Stroja sig läsan där. Nu kan det så efter nu för alla inte en tjej minuter. Jag vann ju lagt inne. Framvis spelar till Aina Mali och till Shade Philip Georgievich tar i 8 minuter var farner vi Balter som har sett i Höttia som får Mali. Och att det bråta Vikingarna är uppspelade i på 60 och kunde färra hinvägen och här är bara Hansen gott plats ut i högre stöje. Det kommer resten vi en gång inlägg Andreas Lavolsen i rum till Georgievich men så kommer Tor Thomsen ut väl kommer ut av honom. Bara åter till Gesaturi.
Men det kan bröda så det kört och ta blir på 60 var det säkert allra bäst shoulder nu där jag kommer ur kontaktalen här det var 8 för 2-1 och på 1 minut bröt där distan. Ja, men akkurat som kanske det är orsken och vad man också snackar om att akkurat som de söker på 16 och det spelar inte vi en öla stor överskott. Jag tror akkurat som där är det klart akkurat vid att hela vödlon. Har vi inte överskott till att skapa eller komiskt gå stövna. Det viskar som det manglar lite och så. Kan det väl ofta hjälpa att det blir en kämpeskip alla och i alla hästar så kommer man ut där man trackar mer spit där. Ja. Så tror jag det är inte längst för det. Här Sislovic för en kall 60 var vidare bollen. Höknjästroj här han blir plats ute i högra sidan för han kommer in lätt tonight stått till Sislovic. Och vi gör det till Höknjästroj och så om att han får skotta men här är Gesatori. Ja. Men här skulle det rönt där få spalta lite tomt och så jag Jonas som Eisen och överlapp jag höger så kunde vi inte bort in och värna så blev en Eldring skott ut för oss och spela kunde rum ju ja men står ju kommer till en han så inte en chans så som man kan orda fortälja för vi nu känner men så nu var det så i 16 med nu kunde komma igen eller gå och stövja. Spelet helt fram Gert Hansen för han här. Och så Olmo just pura laser. Tajer laser. Gert Hansen kan inte lära åtta. Han får vi så in i målen. Otroligt av vilken gritch affär. Ta nästa målet. Här har vi haft så några mållägare nu. Allt att och att det här nu att jag har inte brukt att döma vid Moses och Cindy att man öppnar bara alltså för allt jag och det är för och det är fisk själva nu är det Gersten Chamber här är pura upp i mivärden i Chapa 60 och att alltså nu täljer jag bara så löpband ja nu 5 extremt goda stöd till Wojcik plus den satta som så får in då så att alltså på 16 tar ska bara prisa sig luckliga vi startar kom in att ända Disney och få en näka som ett borstgjort ja Wojcik skulle ha för det länkar du en sak för väl på 6. Ja, och omvänt är det ganska sent löje om Wojcik nu för att hålla vi 1-0 att det är nästan han nu Sislovic. Vi har kommit chatten ner och vi att det är ettna sejsna. Och han blev vi. Jag tror det. Jag sa att vi kan 5 Josef Town där men så fick det han bort där. Och jag så Roald Jakobsen helt åter till Thor Thompson. Men det ser alltså om Wojcik för att hålla vi 1-0 till lycka vi att ska sitta här och ira sig oss. Ja men det är också det gör. Alltså så eller så men så finns man ska inte flytta eller ha fokus här att det är ju åtta men alltså ja men så kommer det mål. Ja. Ja ja. Det ofta snackar man om möjliga eller också minner om men alltså att han förstår. Så Hans Paule Samuelsen och han kan lägga shoulder där kan sitta här. Han kommer in i brottstein Hans Paule. Kan han få skåta? Nej. Men det kan själva vattnamar men det här för om att för Malle. Ja, jag tar till jag Eisen allt det till Leisa som hette till Wojcik Eisen haft. Jag har haft en 2-3 skola. Jag kanske inte vi ordat att vi med det alltså väljer. Det har haft några runt där. Och så en och hör tackling från Andreas Lav Olsen och färst inte goda korset och hatta är borta Andreas tror att jag vet inte om är han inte en av dem som långt här finns nog fitta och korset. Så nu från det spalt så den. Han vill sin inne han. Kan vi touch fight ska kan inte hålla is men nej men han är väl jo men han är alltså maten han spelar fotboll på det är kraft och så fylls lite man kan så säga att Stäj han ger det frispark på är ganska onödigt att det är det men att last är det så alla som personer att du fer in i närheten 100% ja men så också att du kör eller någon akkurat kvär och kossor och kväta men du ger det som du är vänner att göra utan ganska också för en kvätt kan hända rattarna. Det näga vi som ska spela så inte hon gör det är kraft och han är inte en kraftspelare så på det. För vi har 30 minuter efter av för hålla och nu har vi då Klaxvik AK och är 8-2-1 och till er Arthur Johannes Bjärstalöj han är alltså han heter ja det är han absolut. Man fick ju välja så ut i Göttenbrott och i fjör och till flott att han blev. Ja, ofta nästa år är kanske att tropla. Vi såg spelare, unga spelare komma så Brody Jögnen fantastiskt här och så detta där nere en såna snedja gröv och inte ordentligt levera och vånen när vera så fylgjelisen till hackru och man tropla vi att ska man säga liv upp till där men han sa för så här det ut att till Roger Saka. Han var ju visst på spel här i Göteborg för ja. Ja. Det har gått mycket. Ja, absolut.
Så gick man Kjellnolse till Benjamin Heinesen. Benjamin röndat Gumjatnen till Jackman Kjell, gott inlägg, men onken söker andra bollen välja. Och där är det Gesatori och vi ska ta malsparsen och bara 1 minut där vi efter av vanliga like-toinen. Och här är Andreas Lavolsen och vi skallar han vidare. Hein Hansen över han och så kommer högtne massan i mitten och tar vi rör inkast till Wojcink. Jag var inte i kyrvenek toilagt alltså att det är inte värre. Det var alltid Helgen som la en och löte Hansen så Wojcink annars han inte stäcker värre. Max 1 minut. Andreas Lama skallar han ut här vatten så tar vi inkast till B60 nu. Det är just att det är Wojcinkur som ska färra till halvlägg för en ett måls Leslie så B60 i änden för vi är det sörst för sig själv men hälsa för få där bollen borster. Atle Gregersen att det till Gesatori. Och det är inte räknar så väl det är inte så här. Nej, han är inte känd för så ett ska man inte utspel han. Så Sislevic 2 spelare runt om sig. Vi har funnit Jackman Kjellnolse och så frispark till B60 och här kunde det sagt hans rönas i också här är inte efter det för det håller ju så kvisch ta ett skott på mål så om det är långt ute. Ja, det är inte långt ut än hittar Roald men alltså det skott på mål och för inte balans in så är det ju nästa boll till retur eller vad det kan vara det är självvilligt. Men jag vet inte om det är till det. Det är högna massan det kommer man ner attacken och han säger man nog vanliga sätt Roald till det så för han till bollen. Nej, det är lite inne brottstegen och att det är pura att han läst. Ja, att det har spidlavarna går så. Och så helt kört ut som man mätte det. Nej. Men kanske är det en god mynd average av 64 och det ser inte ut ordentligt som om där menar det. Alltså det är inte ordentligt här som vi kanske att vanta framan undan desterna. Och där är det klart nästmestare alltså och säger att vi tar som man skapar målmöjligheter. Pojna Knut. Läckt ut spark från Gesatori. Jo, tack för det. Och här är stövan 1-0. Vi så att säga att jag välkommen till utvarspelet så att vi tar strömma för det halvleka hemmasyn i Chakon. Stövan är 1-0 till Wojcink mot B60 målet kom ta i 8 minuter var spalter och det var Filip Djordjevic som skorade för Wojcink. Här är det inte mer än sekund efter för halvlek domaren lagt 1 minut att säga men annars är det att säga förra halvlek är att Wojcink skulle ganska länge sedan haft outjörsen av distance och nekvar målmöjligheter har haft. B60 har haft en stora möjlighet att det var frispark från Roald Jakobsen som brast och halt ju själv han tror kanten och utåter och i spel och det går frispark för honom men alltså Wojcink där har varit tvär eller tror jag för det pura fri vid målmannen och köpa 60 utan att ha finns mål och några andra helt stora chanser vill jag säga att så och i varje läge annars är det på 60 som skulle vara glädje för att det är att han för 1-0 nu domaren Bruksley till halvlek och ja, Johannes Wojcink kanske ska ida sig lite center. Ja, lite center. Ja, så kunde jag ha längt så jag lagt den där disten i grövna och lagt lock och malt och hela shit ju att nej, alltså jag har haft tvärfärnar. Laser mitt efter alltså bant emot Thomsen och bränt bavfärnar. Alltså helt alltså 100% chans inte i vad stod och så hade haft några ärar i öliga goda stöver som där Eisen kunde skåra på så att stod att 3-0 till Wojcink hållas någon ja det är inte den övrigaste B6 haft näka jag skulle ha sagt emot överhuvud så att spårningen är hur så reagerar man ut i att Wojcink borde haft avgjort distant totalt B6 att helter ja, vanligt avrik i förra halvlek. Där var framvis möjligt att få några portugisister att där i verkligheten inte borde så. Det var spännande så att hur reaktioner på ballen där. Det ena lyfter in och Tali som förr ta erkar sig säkert öjlanek och Tali som är att det här säkert öjla glädje för att det inte eller där startar kan vara möjligt för att komma tror jag. Ja, alltså 1-0 till Wojcink mot 60 målskytte Filip Djordjevic.
Vi er etter om ekkarter, vi beinleis frasøkn i utvarten og eisene strømmer vi disten beinleis av heima så jokkar kvf.f og vi strømmer eisen disten i mittlen skala og TP, men vi er altså etter her i gøte om ekkarter. Ja, så er spelerne kommer inn etter vettlen og tid i utvarten til kunne godt køyre og inn til tid er klar. Støvan 1-0 til Viking i halvleitsjonen. Målet skjedd Filip Djordjevic ta i 8 minutter var ferdig. Så bruksleian Sislevic sett spelade i gång till Roald Jakobsen, till Jonas Tornes, Andreas Eriksen. Där hörde Raskam, åter till Tor Thomsen. Så är det Sislevic. Det 36 i Alope och här är Jester Dam. Vi har finna en villager och det har hotna spark till B36 och här är bara en god motterfärden och sätta halvleitje. Ja, onge utgifter har varit men han utgifter som ganska är nej och det är ganska mer i hugborn tror jag. B60 lägger ganska. Och tackar denna stått. Roald Jakobsen för bollen åter. Nej mot i Einon och han fer fram vi. Och en av tre, då vi finner den villager att han Jester Dam och här skulle det alltså finns ju månade mer borsjor en kämpemövlig till B36 och ja, det är otroligt att Jester Dam i alla fall inte räcker mål här. Ja, men så klassiskt döme man plejer att ta till alltså då man ska lugga som inne i bollen han skrävar in under han och står för bollen så himmalagt upp på men till rätt det vi snackar i mål vi heter nu Jabari Johanne. Räka cirka och centrum av bolt mitt av bolt cirka så helt då han nedgy går så och man är väldigt möjligt att säga största för utan tanke Roald så finns det lite i fyra lager han skjuter han. Själva tryckanten och väldigt gott arbete av Roald där han har lagt bollen ut från till Jess som kommer från vänster så in i en öliga goda stöv. Ja, det var alltså största möjligt att köpa 60 i Disney. Klostest och öliga gott arbete här men hinna att alltså ta kan vänta öliga kött alltså var inte borde jag för längre då som haft avgjort det där och men han är Disney är stadigt att fänga för 60 där och har skapat en väldigt chans här i början ja sen och lätt. Så vi kan göra bollen till Selva Vattnamar spelaren ut i högre till bara Hansen men bara för Fätran och stabil inkast till B60 meter in i Vikingshallen. Benjamin Heinsen åter till Hörd Askam. Hörde han spelar åter till Benjamin Hever och spelare vissar. Den är en här men Jester vill tackla över bollen för det och där nu inkast till B60 alla ju Lajo som stövo. Benjamin Heinsen till Jester Dam. Han får köra Fätran för Fransson. Det blir Hansen till Wikinger. Långa ner till Philip Djordjevic. Snajsar fram vi en spelare och lyckas vi den Eisen kommer fram vi hörde Askam men hörde Fädra bollen och så för att en tacklingar och Wikinger som vinner han. Selva Vattnamar. Och han finner Hans Paula Samuelsen. Ja så Hans Paula hellre på han. Vill han prova finna
Georgievich, men så kommer på 6 bein i mitten och tar lugga vi att det gör resten i fyra läge på 6 år tar att att göra vanda mycket för det själva framme för malen. Just så själva men hesa för missa där han inte får så att frispark högna massen mittelmina och 16 meter tar till Andreas Eriksen som utan för egna brottsteg. Hör Raskam och man är vinstro till Benjamin Heinsen. Nian till Sislovic. Det är flera spelare runt om sig och där får han nästan någon men till Roald Jakobsen som ser färran. Ekman Kjell också och de högre till Högna Estroy. För att komma med en inlägg till akkurat igen. Lite där inne Brottstein och Sislovic har fätt och någon kommer mot backlinjen och han skjuter och ett av det inlägg jag vet inte men jag för en part i lapparna då. Gesa Torri och här plier Lukas Sislovic att knalla till shower men jag vet inte vad det blir till. Nej men det var så kvärt han vi känner vinklar där bättre lagt bollen längre ut för att Ekman Kjell i pura laser ska inte lyfta han ska spela en flat att Lukas med en halv annan med längre ut i fält. Så här jag kan inte så jag kan inte en öle gå med här men alltså vi såg upp 6 där är neck mera vandarfotländare ganska var i ja att man för alla till sam så hade skapat för öle gå stöver kan nu här i till första lötningen själva där. Ja, på 6 vill jag göra ett inkast och Eknarholm hörde Askan Ferran. Ständer ensam att vi någon spelarna så stått till Benjamin Heinsen, långt ner till Jester. Vi är till Ekman Kjellnolse som är kommit näga åter in i midrangen och finner så Jonas Tornes som ska spela Sislovic men där är Erling Jakobsen i Färnesen 4 så Vattnamar vi gör till Andreas Lav Olsen till Bar Hansen långt framåt till Andreas Lav Olsen som sitter fotla för om mot backlinjen och kommer en ordans så ju ska vi ha det på 60 var det här och vi tänker att komma in och vänta Miklas Stöv och sån George fick han så gärna men 60 det finns ju nya mot Mina Bar Hansen jag vet inte nu kommer om man att mot Brottstein och på 60 och så lite han väl in är det Jonas Tornes som för foten av vi förstår att Löv Götland för och på 60 det för som sparkar bort och tar inkast till Wojcink. Ja, så är det love här. Öjlig rejt här, men så han börjar mål att när sådana tur så ska han ha några lottar och 24 tror jag. Ja, det är inte för fäten som brott. Att lätt ju han kommer närmast mot hört ju stora starka reisen men nej, det är inte svårt. Längt inkast in och i P60 brottstegen och så får det skott att göra där. Selve Vattnamar och en supergoare stöv och ja, det har haft så nekva möjligheter till att Laxia 8-2-0 och Hessen var resten risa stor. Oj, det står men oj, det välkommen in av själva han lyckas finna plats i Vikor han ska komma Vikor det vandrar mycket och hade rätt till han ska se det för driver men tar man skjuter på mål inte under bollen där. Så ett det gal ja. Jo, det har så jag går det. Ja, där flyger vi där på 6 vid det just ju annars så skräva bollen på med regulärt men det tekniskt här som det sviker lite inte så Sean Ego Ligar men det kommer in i nekvar fer och är under en av som trust så fältligt så där det är en ting som förstyrar där det klart men alltså väl alltså grundläggande är det så att räka bara mitt av bollen så för alltså inte på. Jag synd jag säger att Tabera är 1-0 till Wojcink målkonto 8-0 var Färner det har haft så helt otroligt nekvar 100% chanser och skulle ödla för att finna 4 mål men kunde jag för 25 och ja och även att vi så på 16 var det kallt här så sista lönen var nolla så kunde första jag vi så det var vi allt ordentligt checka eller så vet ja men alltså vi tycker svär så att vi har en stor risa möjlighet att på 16 här vi ska man säga och det är framåt för mål och så vi inte så att det är han det som man måste han lever alltså han kan färra kommer veta ska vara och Dwight vi kan ha haft såna riktiga möjligheter om 6 har haft såna 2 i örnhållage kanske tror jag vi är skott när helt vi kommer på 5 stora möjligheter vi kan gå över tanja själva för väl isen som är stora möjligheter så är det uppe 6 för 8 mål alltså stora möjligheter. Ja, men från vi spelade en mål 1-0 till Wojcik. Jonas Tornes ser han Eknarholm långt i högra till Högna Estroy åter till Jonas och fläddan på ner mot Ekman Kjell men gott väldigt spel för Erling Jakobsen men 60 får han åter Högna Massen är in ja Hallen till Wojcik stått till Ekman Kjell till Högna Estroy första förnyelsen till Jonas Tornes gott spel från 60 nu Sislovic fan in i brottsteinen kan han skjuta där Geran och glömde tackling för 4 Atle Gregersen fighter sig ner och blockerar bollen ut och i högra och jag hade på 60 det då bättre finna Sislovic nu och gå stån. Ja och det är nummer 2 stövar här och nu här ute att han Jersey ska man säga spelbära och kommer i öla goda stöver och att öla gott på 60 ju alla på att få han spela bollen kött så i mitten och få så skapt
en god stöd till Sistovic, men gott värre spel så Charles Gregersen nästan. Så kommer Hatta spark in i 16 metern, det var sparka ut fra atur, han spalde Samuelsen hever han ut i venstre så Jucha Wojcinche, stopp til Djordjevic, atter til Paula, 6 runder kom mittlen, høkken massen til om til Benjamin Heinesen, spinn ja, Eknar Holvi helt om til Dor Thomsen. Taurur til Andreas Eriksen, og Andreas skal så spela han igjen i kjøtten i høyre, men Elvringen i Sky, og han får ut til innkast til Wojcink og til negra meter fra midlinjene. Og det Jakob Vatnamar ut for å tenke den. Kommer inn han ned vinstra bakken for Hannes Jakobsen, som skatter. Gert Hansen färran till Selva Vatnamar, långt ut i högre till Bar Hansen, som kommer han blir gå stöva, kan lägga ett inlägg, och tar nästan på en vägen, tar kommer väl en fyra. Och Andreas Eriksen sätter högt i år, tar på 60, så halvt i vanten av fyrbils, sista vid Kjevran, färran atter nu från Estroy, fixed vi är till Höckna som kommer in och håller till Wojcinch, men hever en Josa blå med Rich någon för det, och det var inkast till B36, en meter från midlinjen. En lång tid. Jonas Tornes Sevran. Till man in och Wikingsholna och spelar i bein och så Vatnamar. Så vi har han röna finna en villäkare, men det enda vi har en massa tekran så gick var Kjell Nolse. I mod Jaino fair for boy och vi är tackla över harst och vi vet vad det är jag tror för att mars och guldkors, men i halta vi är guldkors till Erling Jakobsen. Ja, man ser alltså Destin är som måste vi se det kan leva och vad det är, alltså han är mer kan bli mer jauner, alltså tar vi där som snack om Malmö-lägar. Det har alltså Wojcink hävs så läsna så är det för tullet att man lägger sig attra och röna bara do på det är oj så det på det ena målet och så ger det ganska initiativ väck till 16 och det är halt inte skulle göra typ 16 är normalt gå ut där är framme för ska man säga 16 meter klara att etablera så powerplay ja. Frispark till P36, Roald Jakobsen, lite bollen in och i 16 metern, Gert Hansen för sparkan borster, kommer ut från åter, Jonas Tornes spelar om man i högre till Höknestroy som tatt vi Söjlinna, bollen vi sparkar över det, och det var inkast till P36, alla vi brottslager matchen. Vi kastar över till Hökna, massa spelar in i brottslagen till Ekman Kjell Nolsen, nu i backlinjen, nu spelar Flatten 4. Och här är bara inte kvitt men var det till så vet en fin Elvring, men ända till Andreas Lav Olsen som räker ut ur brottsteinen och han kommer nya mot minen nu. Och han prövar en diagonalbolt om han vinstra till Selva Vatnamar, men han räker han inte för det över målspark. Men tanken får in Andreas här, men kanske inte akkurat push kompetensen John och lägga Elvring på en Ultrush med den kvar diagonalt, men tanken går över och väl runt av Selva och la han som perfekt och fylls lite så kom det nu eller gå och stöv. P60 av Bastman, Roald Jakobsen, Nya Eknar Holvon, till Andreas Eriksen, åter till Roald, till Jonas Tornes. Och alltså, som han glöjer eller vad det alltid där inkast till Wojcink, och så kommer första utskiftningen och det och det ser ut att det är Wojcink, Jon Krossla, Paulsen kommer in för Andreas Lava Olsen, och tema väl mest Andreas är flatter. Ja, han tog han naturen Janne och han måste inte givetvis vara tur. Han fick inte luft åter. Ja, Krossla in centralt och Georgius Fischer ut och Haggersøy. Ja, och vi håller fram här vid strömminst, men vi får sätta han igen och i utvarspe helst så att målet kommer göra stand, men här är bara att ena kommer ståvan 1-0 till Wojcink. Frispark till 60. Så Sislovic och vi att han för på sjur här. Annars har vi att NSOI har ökt om lastlarna emot i AP tema var mest att ha gjort 2-0 nu. Och det var Clement Olsen som skorade vid brottsparsen. Jakob Vatnamar. Gott inlägg från honom. Så det här Djordjevic för på sjur. Och fix spalt vi har någon och det lyckas vi finna Jon Krossla Paulsen. Så kan på 60 till färra och i kontra Alloper Roald Jakobsen. Vi fått lära för ut i högre till Sislovic för 14 bollen. Ja, det gör han. Nej, mot Einon Sislovic och tar fjärde manliga från vidare. Och gott väljer spel läsa för Hejen Hansen kommer efter och hjälper Erling Jakobsen och så vann de inte. Jonas Tornes. Vi inlägger någon och här är Ulla Nervi att jag hade det gestor som söker andra bollen, men Atle Gregersen är 4 och så blir det
Malspark till Viking, men B60 naskar nu. Ja, men det är det här där vi sett hålla ger att det har varit neckmar och agrutner för att söka efter det snir udjan av normal och att det är så är det öla gå stöva där kommer i. Så att ja, han ligger och vippar vill säga. Alltså det är nu är han inte outjust. Johannes Bjärstalöj, han heldur av fram och klax och kan ju skora öll 3 mål. Han lagt under öktum läsna till K och i 3-1 till K nu och han sköt bäg mål i här alltid för K mot Viking, så det är ja, tack har John. Tack har jag. Stått lite. Men akkurat som stövan är ju öden listorna så kan det bli en allvarlig klumper här uppe i toppen och när vi ser ut i halda sig som det ser ut i löten. Det är ett och Fuglafyra mellan UF och Haben. Erling Jakobsen vill längre Alvering igen mot Hein Hansen. Och så hör vi att det är 5-0 till Skala emot TP till helt otroligt. Ja. Vi känner en som tippar i TP för att vinna Skala. Ja, det var det. Ja, det var det. Okej, ska man kicka så det ser dåligt. Ja, oj, just nu. Ja. Just det. Jag minns ska det säga allt säger jag like det är så helt skönt. Vi står 5-0. Men som jag säger vill det vara den mest logiska det är en score i snäck och då vet. Ja. Ja, man sitter bara där. Tungen i påskassan. Så vill det gott att skala, fantastiskt. Absolut. Frispark till B6 Sislevic och Roald Jakobsen. Tackar prat. Så sätter Roald spel igång. Andreas Eriksen hevran till Hörd Askam. Andreas. Jag kan skilja nollse för henne. Och han får en gott. För att snäcka frispark är Hansen att till Gesaturi. Så Witchinger och näfna Georgievich ut i högrum. Det är Benjamin som förfädrar honom till Thor Thomsen. Benjamin från Nattrier. Och inkast till Witching. Salve Vattnamar. Då kan vi komma fram vid. Witchinger fänger här laserbaltarna lötna. Här är Gert Hansen. Vi får in någon inlägge. Och lukar vi att få lägga på sjur och så snart så att där i P60 varje nær till Hörd Askam. Som helt ensam att i världen nu. Ja, vad lukar vi men okej, jag alltid att Hörd ständer bara och så själva en Rojan så ja, Brosbach var det inte. Nej, det hade inte. Vi ska vilja så gärna ha det men det hade inte. Och så Erling Jakobsen som missar bollen. Jag kan känna alltså Gesterdam. Och lukar vi Sislevic färran. Jimmy Jonas Tornes. Han finner så Lukas Sislevic. Och vad så? Och vi har spalt! Och så lukar vi på 60 miljoner till 1-1. Men Go Bjerging från Gesaturi. Jag vet inte vad han visste att han gjorde det, men instinktet bjergar Bjerging. Ja, men natt till sista veckan och han är väl i nästan öllon mållägen som sex över skatterlig gör och här lägger han i mål till ganska Johannes som det framme. Han lägger bollen sin efter och ska man köra fältet och här är han i öla går stå för skott. Nu missade jag det värsta shade men fina mål typ 6. Han var just Dam som var när vi att Jalna för på 60 vi har hotna sparket kommer en fyra Witching skallar från och så lite högna massan in efter och Brottslagen Chab Witching och så ska på 60 skjuta men Gloja och själva stövne och så kommer skottet och Gesaturi bjärkar efter. Men nu alltså melda på 60 då så är jag den här möjliga listan nu har det kommit väl upp till listan ice nu emot till Virginia och gör något här att här skapt ganska nej inte ganska det här var skapt flera målmöjligheter och i Örnhållningen kan Virginia just men sammanlagt ligger Virginia 8 2 kontin ice nu och det allra viktigaste kontin så där här finns det en mål och då visste sig att det skulle nägga möjligheter till för skora mål det. Ja, då tror jag tror jag att vi kunde finna så helt näck fler mål än bara att ena som vi där finns till målmålagen här i näck för det var stora rest. Men det är framvis 1-0 till Viking vi mål som Filip Georgievich tar i 8 minuter var farner. 6 dröjna sig också gång till men tar missar bollen Viking har en
Öknar i halva, Atle Gregersen, stått til Sølv Vatnamar, vi er til Gerst, og de har til Jekvan, Barur Hansen var det. Barur litt rann igjen mot 16 meter, kjapp 6, det er Jonas Tornes som fer Høttja, Høgni Estrøy, Tegran, Nive Brinkne, Hever Hein Hansen Etsvær, sparskar han i beinet og Hein og balten for Høttja, og det var innkast til B6 ved nekker meter fra Milinne. Jonas Tornes, teker det. Atter til Andreas Eriksen. Til Hørdur Askam. Til Roald Jakobsen. Vi er til Andreas. Så kommer der inn av halvene til Witchinge, men her er vel Dekka og Gert Hansen. 6 var missabalten, Atle Gregersen her nå. Nian Mikringen til Jon Krossla, men han bojar og lancher og misser balten. Så rönnar där finna Roald, men ja, vet inte riktigt hälen av någon. Georgievich är fram för Witching. Bar Hansen långt fram till åter till Filip Georgievich. Till inne på 60 till hållan nu. Flott av Filip Georgievich där har en pura fri Hans Paula Samuelsen ut i vänster och så James missar där bollen. Gick man själv alltså för att det här igen. Missar bollen första i atlo, men Roald färt han nästa. Är några meter in i Witching-hallen nu. Spelar bollen med högra till Högna Estrøy. Jonas Tornes för han till mot backlinjen asinter ut från till Högna och kan så där missar bollen Gert Hansen tar ner dem vi är Lars Paula Witching här runt utanför Högna Brottstad Sölve stått ner Hein Hansen Witching spelar väl nu på sjur Hesen Trusnon och komma 9 på 60 hållna och flytta istället fatt 9 Jon Krossla lite om mot Brottstad chop 60 och här om med Filip Georgievich Fernaka på sjur och Rose till Filip i alltid han arbetar neck för det och han vill gärna vara här som det händer resten Filip Georgievich. Ja, vi hade eisen distren och sett knowledge är blivit en bättre fotbollsist det mer fair bägge söka större mål och målen som också längre som fälls lite och det blir faktiskt en bättre och vi har eisen haft rymden det går målmöjligheter här och sett knowledge och det kanske blir nästan inte mer utjävande inte mer jaunar men här på 6 vi har ganska lite Iva och möjligheterna ska vara möjligheter här i knowledge. Ja, Högna Massen spelar till Högna Estrøy och lycka vi han för rätt med gott väg spel här från Jakob Vatnamar vänstra backen och Witching James så spelar han så här vi bollen upp 6 kan för in vägen Roald Jakobsen Jakob han skil nollse stått utanför Brottstad in så Witching just skjuter räcker i bein ja Atla och har så lite kraftiga skott när just i man är färdig i mål man inte rakt men Witching sparkar så bollen och tar inkast till B6 vi kastar om mot backlinjen här i Sislovic för Federanon Witching för bollen och vi håller där hoppna spark till B6 och 3-2. Framvis 1-0 till Witching. Vi tar då fram här vid Strömminster men skiljer att till här var mål av förtälja här och Jodvarsno. Det är Apes med mycket mål nu 2-1 till NSOI. Gott att man spark. Okej så, as Paulus backroller så kan Jonas Tornes pröva i vänstra benen och ja, vi vet ju att det står rätt vet. Nej, vi vet nog inte står. Nej. Jag kör random med vänstra benen John är han brukar det mesta stanna så. Ja. Men ja. Var det högra så att vi ger en chans men inte vänstra benen. Nej, vänstra benen är nog inte ordentligt. Men det är natten alltså så får han avsluta och så för Lee Lucas så kommer på plats. Inkast till B6 då. Ja, alltså Rasmus Sörensen finner spänning och efter i Ronavik. Så vi råttar 2-1 här är 1-0 till Witching men löten är det alltid B6 som är inte naskar och söker Male men Witching kan det här som oftast fyra och det är SNI Hesafir Erling Jakobsen sparkar han det inkast. Inkast om 60 meter från backlinjen. Jonas Tornes ständer vid bollen ska kasta han. Kan kasta längt. Och det Fära nog SNI Gera för att kasta han in i brottstegen så Witching här igen 5-6 på 60 var kommer det till längt in i brottstegen. Witching kan ska han borster. Och så till Jonas som färdig läsa bollen spelar om mot Mine till Hört Askam. Hördur väntar vi bollen och spelar så ut i vänster till Benjamin Heinesen som har några plats här ute. Vänder vi någon och så åter till Hört Askam ständer mitt av Mine.
ut till vänster till Benjamin Heinesen. Wichinger allt falske att det väl att ja, eknar halvlötne. Jonas Tornes till högna massen. Kommer om mot brottsignon till Sislevic. Spelar väl till Ekvashels men han är rängstator. Ekvashels var till högna massen som sparkar bollen och i mål men att det så rätt ut Jonas men annars vill jag gå Elvring från Lucas Sislevic till Ekvashels. Öliga gott spel och vi måste rosa upp 6 att det var alltså i mål förra lag var det öliga temmer men hoppar ner totalt brott en helt annan. Där hade bollen otroligt mycket i förra laget men var öliga lite sökande mot mål men det är väl en helt annan sjöva och göra lag och har skapat några chans till att kunna skåra. Inkast till B6-30 ut här högra sida in i Eknar halva. Och så är det högna massen spelar han ut i vänster så gör Röjna sända Benjamin Heinsen där för en fjärde här som bollen och det var Atle Gregersen som sparkar den där och där inkast till 6 vi skulle längre hot not platchen ut i vänster så gör Chap 6 det är långt tid. Jag sänder att till högna massen. Högna massen provar ett längt skott och affär och i samma kommer stå ut från och hade vi Alex Salja ringt att tid som Warsens mål med häsen bollen i sitter en standande längt skott från högna massen. Ja, helt fantastiskt. Öla Sporske med räkar han fantastiska väl och han får nästan upp och i shot mål har ni här. Alltså att det är så 2 centimeter som 6 lunch efter lötne till att få bollen in tvär för att ha haft den att träna man måste säga men bara för gjort. Ja, och skilja mål där kom Erastan låten höra kvar det här kommer. Var det att Jakob Hansen nu skorar för HP till 2-1 mot UF. Och Laval. Ja, det hörde vi. Så blev 2-2. Vi får klar för Adeshina Laval. Och här är alltså en utskiftning kvar för Utarianes. Det var Hegen Hansen. Och Gunnar Vattnamar kommer in. Men alltså Malmö kommer kötta för klar för här i stömman nu 2-2. Här framvis 1-0 till Wiching. Mål från Filip Georgievich då i 8 minuter var farner. Och så har de Mattias Vanta Mitch här, Jon Krossla Paulsen. Ja, jag tar fan inte fyra men ja, gott väldigt spel från Jonas Tornes på Brasil att han kommer att ja. Atle Gregersen sparkar borster. Högnemassen till Just Dam till Sislevic att till Just Dam. På 6 det Röjna så vi småspelare framför i Brottstein och Chavicinche men där stannar väl då det gör så bra. Gesatori vid det länga bollen. Här det hörde Askam. Vi får jag vet inte, akkorter 20 minuter efter av ganska mer akkorter efter av sättna hållet. Framvis 1-0 till Wiching. Som ständer hamplig Atalia nu av att de med DB60 som röjner att trusta sig igen till flera Malmö-lägar. Vår centimeter från Johanni att det jämna till 1-1 då vi högna massen kom i en otrolig längdskott. Helt lätt utifrån men fantastisk kraft och precision fick vi skottet. 60 i Alba, Benjamin Heinsen, närskast Brottstein och Wichingche. Littran så in i Brottstein, högde Ester. Jag vet att stång för resten av foten av han. Först bollen attor, han vill lyckas som sparskar utifrån och lägger han till Jonas Tornes. Så kommer vi en inlägg mot i attar stång. Och vad så? I halvtid med 60 där som för hött jag så nej han vill fänga nya backlinjen. Benjamin Heinsen lite under 4 år skallar och så är Kessa Torier och Bjarkar hesa för det Roald Jakobsen som för hött jag men Kessa Tori är nere och Bjarkar och ja, men jag har alltid vi tar sig upp 6 narkast allt. Ja, alltså ja, det man säger och det ligger Lucas som ett utgörande mål i luften och
Jag ska konto in jag ska på chanser här är 6 att hålla månad in av Viking här och Örn hålla ju att neck Peter på 6 i Örn hålla neck Peter det där för hålla. För att han bult om han och vinst så emot i Hans Paula men det är näst inte. För det och det var inkast till P36 att vi tar väckna brottstad ut i tar högre så ju. Roald Jakobsen för kalt men för inte frispark. Hans Paul Samuelsen har han ut i vänster så ju när in i halvan i 60 så det vattnar man för så mitt fyra. Helt upp på han spelarna de högre till Bar Hansen som kommer ner vi. Och så center ut fram. Det är nummer 42 kommer vattnar som kommer in som färran. George Vichera så stått utanför brottstein top 60 men nekvar kvitar och Richmond. Spelar så långt åter till Gert Hansen, helt om Amina till Erling och det vänster till Jakob Wattnamar, Vichinger av Boston här i goda löte. Hans Paul Samuelsen ut i vänster så ju. Vill gärna bjöa och finner en rättlig fri av Gert Hansen. Kan söka om mot brottstein marschen men jag vet inte kan han jag väntar sen rätt fram men häver han in. Och så kommer gott inlägg. Till attare stånk och här är Tor Thomsen och Bjarkar. Här har vi så näck för målläggare och här är Filip Georgievich ein. Ja så det alltså om det står en 4 tror jag ganska det var inte glöt när jag upp 6 första gången kan möjliga träta så spår man då fan in men alltså det är så otroligt en chans. Nu hade det möjligt det kanske inte den största vi då säger i huvud men stadväck en som en gång det kan få in. Absolut. Frispark till P6 några meter från millinjerna. Så för domaren någon kallt att han datt om Jan Krossla som är väntar så lyssnar ett lacker så ja men det tvart men det är såna fucking ja men då dömer ju inte alltså tvart det tog kost. Så det var 60 det är en utskiftning och det var Högni Estros för ut och Inchem och Peter Pedersen ja. Ja, Högni det är ju inte att skäje och att försäljare av maktar som hela löst. Nej. Och annars måste vi alltid procent kan se. 60 Alve Jonas Ness när vi backlinna lägger så att inlägg 4 kvartimmer det är Vikingarna som skallan Borster. Och så är det Gunnar Wattnamar ut i högra sida och fram vi ända på 60 vara och lycka vi komma fram vid 2 mån men vi är så tacklar vi strujest väl. Bergest om bollen med han hade nere 60 var få så till sist är honom. Tester dam här han där så är det Jakob Schill Nolse och han missar bollen nej han färkar för att han åter för spaltan ut från Roald Jakobsen. Roald Reker spekli om mot brottstein och så Viking ut i högra till Peter Pedersen I mot i einon Jonas Paul Etzler Jonas Paul i varje stöv här inkast på 60 stort från Hotnaflatchen ut i högra sida och vi är då som det häver värden så blir det ett längt inkast från Jonas Tornest han kastar det här in i 5 meter där är han just en eller två för här till nej han kastar stort här för till Roald Jakobsen som söker om mot honom Roald sparkar han i benen och Jakob Wattnamar och det var hotna spark till P6 och P6 sände näck folk fram. Viking ledde 2 man standa efter där framme, Georgievich och Jon Krossla Paulsen. Så som hotna spark det som väl en 4 och här är resten P6 var i för hött med bollen för längt och på mål skallar den från Hördi Askam. Och det här vill Gesa Tori vid Masvarsnon. Och här som bollen kommer väl om man har 60 i hållna här vintern nästan undan nästan. George Vichera nu i högra sida in till Sölva till Jon Krossla Paulsen om man är vänster sida. Här är det plats inlägg kommer första färna in i brottstadion men Tor Thomsen kommer ut och loftar honom till Högna Massen till Roald Jakobsen. Och så ska sända han själv Peter Pedersen nästa men det var frispark Roald Arent till långt dit stod till Högna Massen. Så prövar han en länka boll mot Peter Pedersen och Jakob Wattnamar kommer i mitten för det och det blir inkast till på 60 och så åter utskiftning och det är Viking går för det igen utskiftning Magnus Jansgård ständer klar att komma in och han får komma in för
Filip Djordjevic, vi måste se hur raskare det är runt ett nekvon. Kanske han brinner lösen veck och just ner på 60 trust under på 6 har haft bollen månaden Majra så det så säga att Filip inte ordentligt ver men hur natten så svettar den unga man in som häver skåra flera mål i år så det är inte en ska man säga en very känd ursprung i behövs. Och så inkastet klart attacka på 60 då. Det var Jonas Torres och hälsa för vart han väl han länkar över att den fighter han rättligt fint in i brottstein till Wichinger. Chema center ut från Roald Reveran spelar stått långt ut till Högna Massen som står lite in att brottstein och här är Peter Pedersen vi har kommit in och gå stöv men ja, det var inte sure vi är inte förfärdigt så bollen någonting. Han är släkt från. Nej, det är vi ska bara färd Lucas som sett brinken och tampa ner till högra ben så är det jag och jag törs inte när skor att jag ser sån det kan bränta chanser där men jag bara Lucas nämnt av brinken och så låg han till högra ben och så fick han så skåda bollen men Alvin är att hon till harfen om att ett nästa lich. Nej, jag tror jag ser vi sen fick handa ner så var han så fröjd att måste han skora men det passar jag vill ta säga Necka bränta här till. Det är bara en av mål. Kommer och nu kan det bli 1-3. Wichinger när vi är gott inlägg från Barry Hansen men den där på 60 för bollen borster. Gestor här han ut ju i vänster så så åter till Högna Massen som för Kalldorf frispark till på 60 då. Alltså positiv är så stadigt så Barry Hansen blev via komma från Vio Skaps i Ivlap Skaps i Ivda stönar och inläggen komma så att Wichinger inte ordentligt hålla Lucas Motten till sig och nu ska det bara värjas i behöva. Det som är Henrik vi är större mot är mer att ha på 6 har vi neck bättre och bollen nu gör en hålla ju över men att ska vi se trösta Wichinger rätt så kommer ju fältet där ska väl att man vi rosa där. Ja. Ja det är det. Och Wichinger för hinve och prova att komma till ny vänster så gör man bollen för det och där målspark till 60 då. Tor Thomsen tar det ut till Hurt Askam. Hört du Reker så några meter vid någon. Narskast med inne nu. Till Roald Jakobsen som är några meter än jag räknar själv. På sån länkanbolt ut i höger så ju till Peter Petersen men han glöjer och bollen förut. Inkast till Wojcink. Jakob Vattenmark så är en lötvarna kastar. Nere mot Jon Krossla Paulsen men till Jonas Tornes som vinner han. Så Roald Jakobsen åter till Tor Thomsen. Och så har det mål det kom Erastan där kan höra. Och så har vi till 3-2 till UF och mot Habbe. Tor Thomsen. Ja, jag vet inte. Och vi har förklarat för att det här är näck för Malmö-lägar och det vantar sig flera mål där har Stitchers näck något rätt. Men 3-2 till UFA. Det kommer läckt inkast från Wojciech. Andreas Eriksen från inte ordentliga borster och så är om att just vända mig Andreas Eriksen och Peter från Helge borster och så lever han en här inne i Rottsteinen och det kan bli hatten till Wojciech nu men Hörtur Askam har valt in och tar inkast till B36 och det tar vänster så ju tatt vi hotna flight. Så är det framvis 1-0 till Wojciech och Göto. Bollen ner mot Högna Massen så gärna till Just Dam och så vill Bruksla och då marscherar bollen över ut och det ska vara inkast till Wojciech och det högre så ju så är mellan Mina och 16 meter. Och bollen blir kastar om mot backlinje här Magnus Jansson han kommer in i brottstegen och så gärna för honom kort. Domaren Brukslar men ja så att han var innanför eller var utanför i halta över frispark och brottstegar marschen a centersbuxt men en vänsterback med kan skjuta här från Hamali om man är ro ett laver ett inlägg. Ja och så har vi ett mål det kom Erastan lagt några. Det är förklarat för. Här är 4-2 till UF nu. Då, låt oss konstatera här.
Frispark till Wojcik. 6 vi bara 2 mannen och i mankar man har Paulish för att lankra på också. Så kommer skottet och där är min mål nu men helt är Sislevic för att göra så lite där han in. Och så bollen vill ta bort Andreas Eriksen CJ för toy. Akkurat spänt att oj för vi att komma för sen. Adesina Laval hattrick och Fukla för dem. 3 hattrick, Bjartali Sean de Isen, ja. Och så Wojcik och jag uppe och heter man skott från spela samman sen men tar Thomsen Bjarkar och så vann de klar ut den är. Det kanske är överlägga någon vär men Hans Paul Röjnevias ner så ofta man säger att det så ofta för mål det tror jag helt i häsen för. Så är det bestämt för 60 som för i alla upp Sislevic och vänster så ju. Jag så vattnar Maria är så kommer så in i bröststagen sätter till färd upp skjuter räcker av en Wojcik skottet över blockera och så skulle det sparka bollen bort och tätnas inte och 60 var det lika vi att finna fria mannen i bröststagen så stäcker domaren spelen. Är en Wojcik som ligger här men Lukar vi och nästan allt ju i snä pressen och köpa 60 du. Ja, alltså hvis man ordentligt är ska man säga inte vid Wojcik så borde det 60 av Jan och kanske ska nummer 2 mål alltså i Montel Sean när man tar för alla där Wojcik borde efter avgjort allt som det var men alltså 16 har haft öliga gånger och Wojcik har haft en halv gåva vi själva går runt och så har det haft också så det alltså inte halt och smart men 16 har haft flera möjligheter och i sätten hålla här här där borde ganska fulla att där borde jag bättre att inte då inte kan få det än men to vet det bränt då och vi ska vara ner då gå om möjligheter fast men som om det inte så halvtid att det tror jag säga om det gången någorlunda jämnt resten av tiden så har Wojcik väl sammanlagt haft där allra flesta målmöjligheter det är helt stor ibus ja. Ja, och det är Magnus Jansgård som ligger skatter och han skulle gärna vara han klarar natt och det har brukt alla utskiftningar där och det ser ut som han haft där näka än men det är inte så näkt något rätt så jag vant det han klarar att byta tänder samman och spela ta sista. Och det har ett uppkast här. Och så spårningen för i hej bollen det var på 6 var som Jeva Wojcik jam. Och så kommer 9 och 60 till hållna i vet inte var Atlanten eller kvät men Luka Mitchell spelar igång så vidare. Benjamin Heinsen in the mid-range till Andreas Eriksen som räcker in av Wojciks hållna vinon. Och finner han vill vara Jan Roald Jakobsen lite så vidare här där Peter. Och han fär bollen ner backlinjen Jonas Tornes lite så in 4. Och här är Atle Gregersen högsta med som kommer vi hött någon och Wojcik sparkar bort Wojcik nu vi öllon fallen ner i äknar i halva. Det snurrar sig ganska om att välja till hem till här är inte så när tog efter. Det är inte klocka här men det kan inte vara det mer än 5 minuter efter Jons. Nej, men det viskar som du nämner att Wojcik kanske större mobil välja där men kanske som nu att det är möjligt en omställning så för man och där är fyra man vi och just alla upp ner men i rock vi där. Salve vattnar till Sox ut i vänster så gör och så kommer han in i brottsign top 6 det kan här bli vad det. Nej, finner inte några villägarna gott välja spelas ner Jonas Tornes. Som blockerar inlägg till Chanon. Petersen för han köper 60 är nog startar också Atalia och Elvin Chanon kicksar. För det är det inkast till Wojcik. Jakob Vattnamar Olsen ska ta den. No. Han får ett gott kort och det är helt enkelt för att tralla. Brukar lägga tog till att ta inkastet. Och så blir det nytt inkast och hesa för till P36 och till längt att jag tar räkna håll Sislevic färran till högna massan åter till Sislevic är startar in i räkna håll är en trutchar Wojcik rätt nästan för men finns så lika högna massan och färran åter hesa för bättre plats till Roald Jakobsen som är startar går stöv för nian av Wojciks hållna och det vänster till Just Dam som gör det från vi Einon och Luka vi finna villägare men åter gott varje spel från Wojcik så Vattnamar för och så halt jag att Just Dam ska ha det reja koste i allt en beinlejes skräjer Gert Hansen kall jag vet inte Gert just några arm att så öl exklusivt ut och jag vill inte det vi show så med om Just Dam chapa 60 ver utvist nu till att det så att lägst ut Jons och längt bollen var längt veck. Ja, och han domar konfronterar men då pratar vi väl fjärde domaren linjevärdar som kanske har sett
på avstånd. Men okej. Ja, jag såg rätt att alla atlan utvisning till Just Damcha på 60. Jag ska säga att jag sa inte kan du gäster just och du gäster står inte då han var rasande och han skrattade gäst Hansen och Kottman inte slå honom kort men bara standas upp men ja att det rockbar vi domaren också eller för boy alltså atlarna så bara var lika om då så ja så vet man att lösna bara man gör inte ja domaren sa att så inte det här ja akkurat men det är ju ganska sagt akkurat det har vi hinner gjort också som inte men normalt att man ser man döma att man inte för man inte så vill det att det var så länge bra här som bollen där att domaren vid badgen till där som tar bäst. Ja, jag måste säga jag så helt ordentligt men så hade det akkurat egna crowd att det har hänt också där men det så helst det första så möjligt just 60 du abast någon och Eknar Hove och så för Högna Massen en fiber eller kvart han simpelthen bara leder bollen färra från Assar och Jan Krossla Paulsen tar bollen ner någon Högna Massen färdig för det och Chivas det tog. Jesus ja men ja. Verkligen Jan färre och hetta i bort för på 60 nu också är långt fram till där kommande distnart här och hatta ser inte gott ut så Högna Massen som lackar av vattnet och rullar sig där så i linje han är färdig för det och helst är nu i några veckor så. Ja, 6 veckor normalt stränar de kraftigt och så levererar och till normalt 6 veckor går så långt. Går så tommelfingerregeln. Så på 60 spelar vi touch mannen i lötene men tar han och skifting efter men så tar kommer bara just på vägen. Andreas Eriksen av bollen. Jag hade inte det skällt i över uppe så han det lagt är nog inte ordentligt färdig men tema för att vara kvarja löten nu. Och så Watchingur i fjärde steg. Hans Paul Samuelsen till Sölva Vattnamar och här kommer Ekvarskjell Nolse åter och han ger frispark mot Sölva och hemma blev ett gott kort till Ekvarskjell Nolse frispark till Watching utskiftningen kommer på vägen och här är det Erlendur Magnusson och kommer in för 60 han känner ju så. Nej, alla första det jag så inte säga han kommer in för och så chatta till han rätt ung. Ja, det är en ung banker där hemma där vi Peter Petersen, Bjartna Petersen, Johan Eiler Simonsen och nu Erlendur Magnusson som kom in. Ja. Frispark till Witching och det är nog så långt utanför brottstein men tar man i Frans Paula samma som vi så och näka undanvänte så kvi inte skjuta och det är ju Jens Paul Samuelsen för att nu för att bollen skjuter men väl så helt lite in i brottstein och till lycka vi att Karera Gunnar Vattnamar skorar här. Fix detaljer från Witching men Steiner där på 60 som för invägen. Roald Jakobsen och här kommer Erling Jakobsen i mitten och Jan Krossla men det är Andreas Eriksen som vinner den. Jonas Tornes ute i vänster till Roald Jakobsen ja. Ja, vi får veta att det stund i till det som strömmar att det stund en slags lever och har vi vunnit 4-1. Jonas Bjärsali 3 och Jalkry Melter 1. Meine då Christian Andreasen som skorar i 4-8 trusch. Här är snack efter halt skällt det över uppe 4 minuter. Ja, visst igen. Så det är ganska 2 efter Autoi. Och i lötna Tejas Witchingur att han var fullt tämar allt och allt bänder att han skulle få 3 steg och där. Och så där när som ursluten i hava lia sig så blir det otroligt spännande nu en trinker i färnat om till allt bänder nu av HP för att tappa och i Fugla för det alltså berg 8 ledning HP och på 60 tappa i där med en tej som är i höllen och att man NSO Witchingur och K och det får allt 3 steg så att det är så ena standande spännande ganska det mest spännande kappen vi har haft i neck. Men det går ganska nämna och jag förstår ju nu alltså va? Ja, så ja. Jo, Atlant där så halt jag man kan säga att här. Det går så är det inte så långt för oss som det ganska så utlätt kunde bli. Frispark till på 66 Mine och tar sända fitta fallet fram men tagar det så stort Roald Jakobsen färran. Nu ska akkurat hämta om 6 ska vara stig i det. Syslevic färran tar kan också hända Narska Brottsteinen. För in då i Brottsteinen. Omringar av Josef Lavon och så ända där att här standa 4 tar han ska spela bollen. Vi är det och han vill sparka väl längt till och det var inkast till B36. Roald Jakobsen färran han är startar en touchmeter ner av Witching Salne långt ner till Sislevic ut i vänster. Åter till Roald vi är till Just Dam in i Brottstein.
Sparska Vikingur han Buster och han ända ner i B36 på halvna. Andreas Eriksen åter till Hördur Aska. Detta är kanske sista Alaby i Disney. Benjamin Heinsen sparkar bollen ner mot Brottsteinen. Peder Pedersen till Ekva Kjellnolsö. Så lite inåt där och här där Atle Gregersen. Lite bollen center väck. Andreas Eriksen för han chapper 60 stått in mot Mine till Gestam alltid där och Witchingan är sparkar bort kvar för nu 60 var det tagit emot Röjna så att etablerat har sista album lite där han in och i Brottstein men här är det att Hötlicha Atle Gregersen men så är det Sislevic för på in i Brottstein och så lyckas vi att han finner Roald Jakobsen som hälter armarna fyra i Hötte och ja, det var också om kaffe bultförlägga Roald Jakobsen över så otroligt för fett. Ja, och det var spalt av Sislevic här och Roald till Gremsich och Filchen att det var ganska möveligchen som det ser ut till. Kanske något efter det. Ja, det sekund. Det för vara true state Viking tar i visst anka Lötway. Där stannar väl i varje spel någon Lötne och sparska borster för enast för bulten kom ner och hålla så där man nu Tauger Thomsen som häver han har littra ner av Viking Solna för det här Sislevic men här kommer Atle Gregersen fläckvande och skalla bollen ner att det med 36 från halvna och Viking häver han ut i högra så gör Magnus Jansgård reagerar så ut av och det är inkast till B63. Andreas Eriksen häver han stått utanför Brottstein. Och här brukslejer domaren Vikingur har vunnit 1-0 av B36 vi målet från Filip Georgievic då 8 minuter var det färner av Disney. Men annars kan man säga om den Disney att ja, rätt av Vikingur vinner men det är ganska väl rättare hellre än 1-0 att det kanske vann 4-3 eller 3-2. Det var så otroliga nekvergover och stora målmöjligheter att det är störst näka om det kommer flera mål. Vi har strömmen där nere Disney och och hemmasyn Jokon är för Firbilds att säga tack för här men vi vill åter i utvarsken nu om en liten löte vi samrån här fram men låt oss lukka för höra hur urslutten är i hinon Disney och i 19:e omfär.